I denna video ska vi ta en närmare titt på Logger Pro-programmet. Det här blir som en introduktionsvideo till det. Till att börja med så kan det här Logger Pro-programmet se ut på det här viset, att vi har ett tomt arbetsfält här. För de flesta sensorer, eller om man kopplar i sensorerna, så känner programmet automatiskt av att vi har en sensor där, och då gör det ett förslag på en uppställning. Till exempel en datatabell på ena sidan och så en graf, utrymme för en graf här på andra sidan. Men jag tänkte att vi ser från grunden och bygger upp det här arbetsfältet själva. Så vi kan tänka oss att vi vill ha en graf. Så då tog jag alltså på insert, så väljer man graf. Sen så kan vi sätta den där som vi vill där. Som ni ser så kommer det automatiskt här kraften som funktion av tiden, och det beror på att vi har en kraftsensor kopplad till LabQuest-enheten och sen vidare till datorn. Sen så kanske vi också vill ha en datatabell sådär, och även en digital mätare som visar vilken kraft vi har just nu. Sen, för att utföra en mätning, så ska vi först vilja nolla den här kraftmätaren. Ni ser här att den visar inte noll just nu. Så då kan vi helt enkelt klicka på den här symbolen, eller trycka kommando noll, eller på Windows-dator, control och noll. Men vi klickar där och så ser vi att kraftsensoren nollas. Sen så behöver vi också sätta villkoren för vår mätning. Och det gör vi genom att klicka på den här symbolen, Data Collection. Man kan också gå här via experiment och ta där Data Collection. Där ser ni också att där finns också zero, alltså att man nollar. Men vi kan gå via den här symbolen. Och där då så ger den förslag på vilka inställningar man kan ha. Men jag tänkte ha en kort mätning, så jag sätter istället för 10 så sätter jag 3 sekunder där. Här har vi också hur många prov den ska ta per sekund. Det där ser riktigt bra ut. Där får man sen med olika försök prova sig fram lite grann. Sen kan vi också sätta igång, antingen så kan man sätta igång det manuellt när mätningen ska sätta igång, eller så kan vi ha en trigger. Så att här nu till exempel så aktiverar vi att vi ska starta mätningen med en trigger, och så väljer vi att okej, det är med den där kraftsensorn, det är kraften då som man ger när vi börjar, och så har vi att då den överskrider ett visst värde, att increasing, alltså går över det här vissa värde. Så vi kan sätta i det här fallet nu till exempel 0,05. Så det där får man också prova lite grann. Så tar vi done där. Sen om man vill så kan man också ställa koordinataxlarna, skalorna, före. Men det är inget måste, men jag tänkte att jag ändå ska visa här hur man kan göra. Så att ni ser att den här pilen får olika form beroende på var jag befinner mig. Så om den ser ut så där, om man ställer den, så då flyttas allting omkring den. Men om vi har pilen att se ut så där, så då har vi det som är till vänster, längst till vänster, så det rör inte sig. Så där koordinataxlarna korsar varandra i det här fallet, medan det här ovanför så rör sig. Och samma sak åt andra hållet, att vi låser det där som är längst till höger. Och att vi flyttar på det där viset. Sen om man vill ha att vi har origo där i ändan, så vi säger nog att vi hamnar där vi har origo på ett annat ställe, till exempel där. Så då kan vi ta och klicka här, och så skriver vi en nolla där.
så får vi Rigo där. Samma sak här under. Vi vill starta vid tiden 0. Så sätter vi en nolla där. Så den där nollan kan vi hålla kvar nu då. Och ändå justera det här. Om vi har använder den här pilen som ser ut på det där viset. Men som sagt, det där kan vi ändra sen också. Sen så klickar man på den här pilen, den här med grön bakgrund. Så där ser man att det också står Start Collection. Så vi tar och startar vår mätning och så väntar den på att den ska komma över den där triggergränsen. Och där kom den över triggergränsen då, satte igång. Det här ser ju väldigt smått ut nu. Man ska kunna hålla på så här och få den där rätta skalan som man vill ha på de här koordinataxlarna. Men man kan också välja autoscale här. Så om vi trycker där så får vi automatiskt att den visar den här grafen. Sen så vill vi kanske ha data från den här grafen. I det här fallet handlar det om att vi först har en vilofriktion och sen har vi rörelsefriktion. Om vi vill veta lite data härifrån så kan vi ta på den här statistics, den 1 och en 2 där och en kurva. Så om vi klickar på den så får vi fram statistik för hela den här grafen. Och här ser man då att vi har vårt maximivärde. Det är 1,257, alltså det här värdet här i den här toppen. Sen visar det också minimivärde, det här i början då förstås, då den börjar ta med data och det är just då den kommer över den där triggergränsen. Sen har vi medelvärde och median, standardavvikelsen och hur många prov vi har tagit. Om vi sen vill ha medelvärde för det här som kommer efter vilofriktionen. Här hade vi vilofriktionen. Men att efter det, om vi bara vill se på den här andra delen. Då kan vi göra så att vi markerar det här som kommer efteråt. Och så klickar vi på det här statistics. Och då får vi för just det området. Så då, därifrån kan vi läsa ut det här mean value, alltså medelvärde, som då är 0,2760. Så där. Sen får vi också till exempel tangenten. För olika ställen kan vi få, och då kan man flytta och se att vad är tangenten vid olika tider. Så att här kan man prova sig fram lite grann också. Sen då om man vill spara det här, försöka att göra ett nyttet, så kan vi ta på experiment och ta då store latest run eller spara senaste körning. Så där tar vi på den. Och då kan vi göra en ny mätning också. Och då hålls de här samma villkoren som tidigare. Så om vi tar en ny mätning. Så får vi också hur den ser ut. Och så kan vi använda autoscale igen så att vi får den att rymmas där. om man inte tar på det där spara så då försvinner den där om man kör en ny mätning. Sen kan man också ta bort den där senaste så där direkt om man vill. Och så vidare. Sen så sparar man som vanligt då sina experiment via spara som. Eller om man har sparat tidigare via spara. Men det var allt jag tänkte kolla på här. Som sagt så kan man pröva sig fram lite grann med de här olika funktionerna.